Hej hej och välkommen till ännu en ny Pick a Card med mig Kiki. Idag så tänkte jag vi skulle se vad som väntar dig runt hörnet. Någonting som kommer inom en snar framtid. Det är ju sommar och semester, men även om du tittar mitt i vintern så är det aktuellt för dig att någonting som kommer att komma inom en snar framtid. Idag har du hög brun, det syns lite dåligt, men det är brun. Och hög 1, hög 2 grön och hög 3 blå. Tidsangivelse finns och du kan spola fram till den eller de högarna som du har valt. Och gå på magkänslan, använd intuitionen eller en pendel för att välja hög. Och idag är det ganska många kort igen, som vanligt. Det börjar bli väldigt mycket kort som vill vara med och prata. Vilket jag tycker är ganska kul faktiskt. Nog om det. Har du inte hunnit valt så kan du pausa videon. För att jag tror att jag kör igång på en gång. Det finns inte så mycket att säga. Jag börjar med hög 1 och brun. Välkommen hög 1 och brun. Får vi se vad som väntar dig runt hörnet. Dörren till rikedom. Dörren öppnas till rikedom. Men rikedom är ju också inte bara pengar. Det är ju så mycket som man kan lägga in i det ordet. Men det känns ändå för mig att det här handlar om pengar. Att det är på väg pengar in till dig. Vi fortsätter här får vi se. Tystnad. Det här är någonting som du har... Jag vet inte om du har affirmerat eller drömt om, fantiserat om, önskat dig i det tysta. Att du går och manifesterar till dig pengar och nu är de på väg på ett eller annat sätt. Och jag måste säga att pengar kan komma på olika sätt. Alltså de behöver inte komma rent... sedlar i handen, utan när jag manifesterar pengar och ibland så ser jag mig hur det bara regnar pengar över mitt huvud eller över det regnar pengar över mitt hus, och då kan det vara så att jag har liksom önskat mig att det där skulle jag vilja köpa och helt plötsligt så finns det på rea, så redan där, och det och tror jag inte att man tänker på så ofta, men där har du manifesterat pengar, någonting som du har önskat dig och vill köpa är helt plötsligt på rea. Så du har råd att inhandla det. Så se det här med att rikedom kommer i pengar. Kan komma på olika sätt. Du kan få vinna, ja, du kan ju vinna på trist. Du kan få löneförhöjning. Men just det här att man inte kanske tänker på att pengar kan komma in i form av att man handlar saker mycket billigare än till ordinarie pris. För det har hänt mig oftast när jag ser hur det regnar pengar över mitt hus. Ibland är jag som Joakim von Anka. Så jag badar i pengar i mitt vardagsrum. Lite knäpp kanske. Men det är så jag manifesterar pengar. Och oftast då så har det faktiskt blivit så att. Någonting som jag ska köpa. Vad var det på rea? Eller att man hintar en hundralapp på gatan. Och. Det finns ingen i närheten som man kan tänkas ha tappat den. Så då kan man lika gärna ta upp den. Jag vet inte om man ska göra så. Men 100 kronor är kanske inte så mycket att lämna in till polisstationen. Men sådana där grejer är också manifesterade pengar. Om det nu är så. Men just att du har gått in i tystnaden. Att du, det kortet är med här. Så känns det som att du manifesterar till dig pengar. Att du går och drar till dig pengar. Och du önskar dig rikedom. Och det är på väg till dig i en eller annan form. Så fortsätt att manifestera. Och håll dig centrerad. Håll dig, var konsekvent i din tanke där. Men det här kortet står också att man kan vara stressad. Så jag vet inte om du är stressad över din ekonomi. Men det står också för att man ska gå inåt och
hitta balansen och bli centrerad. Det står också för att man hjälper andra att offra sig själv. Och där känner jag kan det också komma in pengar. Att du hjälper någon som du inte har räknat med och du har inte bett om att få betalt. Men helt plötsligt så får du en slant för det du har hjälpt till med. Och här är det ju också så mycket rikedom av växter och vackra blommor. Och andevärlden här hör dina drömmar. De hör din manifestation. De hör det du affirmerar om att du vill ha mer pengar. Att du behöver mer rikedom i ditt liv. Och jag säger rikedom, för rikedom kan vara väldigt mycket. Men jag vill fortfarande hålla fast vid pengar. Och du har fredsduvan där, så det kommer att komma in pengar på ett eller annat sätt. Köp en lott, hör jag. Någon av er har tur om ni köper en lott. Forgiveness, förlåtande. Med det här kortet känner jag att du behöver nog förlåta dig själv på vilket sätt som du ser på pengar. För att det stoppar upp pengar från att komma in till dig. Tyvärr så är det ju så att det är fult att vara rik. Majoriteten av oss är medelinkomsttagare eller under. Och det är några få procent som har alla de här miljarderna. På något vis så har pengar blivit någonting fult. Och det här behöver du släppa taget om. För du är värd alla pengar i hela världen. Det finns pengar så det räcker att bli över till oss allihopa. Så just den här att gå in i och centrera dig i tystnaden. Och förlåt dig själv för ditt sätt att tänka på pengar. För du är värd dem. Jag kan själv ibland känna, men vad ska jag med alla de här pengarna till? Man blir ju inte lyckligare av dem. Nej, man blir faktiskt kanske inte så mycket lyckligare av just själva pengarna. Men de underlättar väldigt mycket vår vardag. Där vi kan göra saker som gör att det blir lättare att leva. Att man kan rusta upp huset som gör att man mår bra och trivs hemma. Att man kan köpa grejer som hjälper oss i vår vardag. För här känner jag inte att det handlar om att man vill ha pengar för att åka på lyxresor. Semester, det behöver vi allihopa och alla är väl värda att åka på sin drömsemester. Men jag känner mer att de här pengarna som du vill manifestera in i ditt liv har mer just för att underlätta ditt liv. För att din vardag och din hemsituation ska bli mer harmonisk. Men då behöver du också ändra din attityd och din synsätt på pengar. Jag får känslan att jag är inte värd pengar. Men det är du visst det. Jag fortsätter för att se. Du avföljer dina drömmar. Du har så mycket drömmar som du skulle vilja göra med alla de här pengarna. Och de här pengarna kommer att göra att du kan förverkliga så många drömmar. Och jag känner fortfarande för majoriteten av er som lyssnar så handlar pengarna om just hemmet. Att kunna rusta upp det och få det mer modernt, få mer bekvämligheter som underlättar vardagen. Det kan vara allt ifrån att tapetsera och byta golv och fräscha upp hela kåken till att köpa in köksmaskiner som underlättar din vardag. För jag tror att du drömmer nog inte om att åka på en lyxkryssning. Jag tror att i och för sig att vi alla gör det. Men för dig är det inte det viktigaste, utan det viktigaste är att kunna få in pengar och kunna få till din vardag så att den blir mycket enklare att leva. Så att du inte behöver sitta och räkna slantarna att de ska räcka till slutet av månaden och se om du har råd att köpa in det här. För det kommer att komma in pengar på ett eller annat sätt. Och
jag tror att du jobbar på det här, att du manifesterar det här. Men du stoppar upp pengarna från att komma genom ditt sätt att se på pengar. Så där behöver du nog omvärdera dina tankar om pengar. Att det är inte fult att ha pengar, att du är värd att ha de här pengarna. För när man manifesterar och affirmerar så lär man göra det och sen bara släppa det. Går man in med minsta lilla tanke och vi säger att man har affirmationen, det kommer in mer pengar än jag gör av med. Det är ett sätt att manifestera, eller som jag gör då, att jag ser hur pengarna regnar ner över mitt hus. Och sen i nästa tanke säger man till sig själv, ja, men vad ska jag göra med alla pengar? Man har så mycket man vill göra så man vet inte kanske vart man ska börja. Redan där har du stoppat upp flödet ifrån universum och ger dig pengar. För då talar du om för universum att nej, du är osäker, du vill nog inte ha de här pengarna. Så det är bara att affirmera och sen släppa det och låta universum sköta resten. För du har väldigt mycket drömmar som du vill förverkliga i ditt liv. Och som du är väl värd att förverkliga. Jag känner för en del av er att ni är lite utmattade när det gäller det här med ekonomin. Att ni lever på gränsen hela tiden. Men vet då att pengar, dörren till rikedom är på väg att öppnas för dig. För dina drömmar blir sanna. Det du manifesterar, det kommer. Det kommer att komma, det finns där runt hörnet. Det är bara att öppna famnen och ta emot. Nian här, du är i ett avslutande kapitel av, om jag sätter det inom citationstecken, fattigdom. Jag tror inte att du är fattig på det sättet. Du har så du klarar dig, men du vill ha mer. Du behöver mer för att kunna njuta av livet, för att få det där lilla extra som du drömmer om. En del av er har små drömmar, andra har stora drömmar. Men jag känner ändå att du jobbar hårt med att förmera pengar till dig, men du stoppar upp dig själv med den här negativa synsättet som du har på pengar. Men nu har du två kort här, att dina drömmar kommer att slå in. Så lita på det, fortsätt att förmera och sen släpp taget och låt universum ta kommando, ska jag säga. Ha tillit till att universum fixar det här åt dig. För de står ju här och du har fredsduvan där, de står bakom ryggen på dig och vill så gärna ge dig de här pengarna. Men här känner jag att du sitter där och funderar, ja, är jag verkligen värd det här? Absolut är du det. Ni är mynt. Envis, arbetsam, målmedveten och mer tillgångar står det här kortet för. Så att fortsätt att vara målmedveten i dina affirmationer. Och det är så mycket grönt, både i det här kortet forgiveness och i det här. Och så är det grönt i det här dream come and true. Avslappnande, helande står också för generositet. Så universum vill verkligen ge dig de här pengarna som du manifesterar till dig. Och är det nu så att du inte manifesterar pengar utan någonting annat som är rikedom för dig, så vet att det här gäller dig också. Det kommer att komma in. Dina drömmar kommer slå in. Du kommer få den här rikedomen som du vill ha. Men det finns någonting som behöver förlåtas för att du ska kunna manifestera det här till dig. Det sitter en liten kanin här och gömmer sig i gräset. Och det känns lite grann som att det är du som sitter här och lite blygsamt. Ja, du är blyg inför det här med pengar. Du ber om det, men just den här blygsamheten att du inte är värd pengarna. Eller den här rikedomen som kommer in.
Men när jag tittar här på den här riddaren som sitter på hästen. Hästen är stolt. Riddaren sitter där med styrka och ser framåt. Jag ser hur den ser möjligheterna. Men skyddar sig lite grann. Så att just det här med att ditt sätt att se på det du manifesterar behöver du titta lite extra på så du inte stoppar upp. För affirmationer och lagen om attraktion, det handlar om att be och du ska få och släpp taget. Lägg inte in några värderingar, ingen tanke, utan du är värd det här. Du manifesterar det här, du affirmerar det här och då kommer det. Minsta lilla negativ tanke man tänker så stoppar man upp processen. När jag tittade på The Secret-filmen så var det en man i filmen som sa att hela universum är som en katalog som vi kan beställa ur. Så vi är värda och vi kan få precis allting vi vill ha och manifesterar och vi drar till oss. Men som sagt, vi får då inte stoppa upp oss med vårt ego som pratar till oss och säger att nej, nu är nog inte det värde här och vad ska jag med allt det här till, fast du egentligen vill ha alltihopa. Du är värdefull och det kommer komma in värdefull rikedom till dig på det sätt som du önskar och vill ha. Och du valde ettan här, det är någonting nytt, det är nytt på gång. Så vad du än drömmer om så kommer drömmarna att slå in. Och din rikedom som du önskar dig är på gång. Det är på väg till dig. Det är öppna din famn och ta emot allt det du manifesterar. Och det var vad jag hade till dig som valde hög, brun och ett. Jag tackar dig för att du tittar. Ha det så bra. Hej då. Då ska vi se vad som väntar runt hörnet på dig som har valt hög, grön och två. Dörren till romantik. Kärlek. Vänskap. Visioner. Det här är någonting som du... Höghet var mycket om att manifestera. Och det känner jag lite här också. Att du manifesterar och affirmerar kärlek. Att du vill ha mer kärlek in i ditt liv. Att du vill kunna resa dig upp och vara stolt över all den kärlek som du har inom dig. Som du kan uttrycka dig med lätthet. Men också att du vill ha in mer kärlek in i ditt liv. Och det kan vara en partner. Det kan vara en vänskap. Det kan vara om du är i en relation att den ska förbättras. Att den ska bli mer romantisk. Mer kärleksfull. Jag hör att relationen går på rutin. Och det här är någonting som du önskar dig. Och att det ska förbättras. Du vill ha in mer kärlek i ditt liv. Lita på planen. Det här behövs då, ha tillit står kortet för. Ha tillit till att allt är som det ska vara. Du är precis där du ska vara för att det finns en läxa i det hela, en lärdom. För jag känner att för en del av er är det här med vänskap, kärlek lite tungt just nu. Att det går lite på sparlåga. Men jag känner att den här sparlågan beror inte på människorna runt omkring dig. Att kärleken finns runt omkring dig men att du har lite svårt att ta emot den och att se den för att du kryper lite här. Jag vet inte om ni ser det. Du kryper lite här. Och din dröm är att resa dig upp. Och bli den här starka, starka människan. Så lita på planen. Att allt är väl. Att det kommer komma till dig. Den här kärleken. Den här romantiken. Och det kan vara olika för er allihopa. För jag fick upp... picknick i det gröna med din
kärlek. Men för en del kan det också vara att ni kommer träffa den stora kärleken, om du nu är singel. Att den står där runt hörnet och väntar på dig. Det handlar om att ha tillit till att den är på gång. Du kommer inte leva som singel resten av livet. Och då kommer ordet studera upp. Här får jag känslan, som jag sa, att kärleken finns runt omkring dig, men att du stoppar upp dig själv. Att du behöver titta på dig själv, studera dig själv, ditt sätt att tänka, vara, känna. Vad det är som blockerar dig från att ta emot kärlek in i ditt liv. Och jag får upp att det har med tidigare liv att göra. Att det finns minnen i dina celler. Du har blivit besviken och bedragen i så många olika liv. Så att det här är det är cellminnen som blockerar dig från att ta emot. Så det här känns ganska djupgående. Jag vet inte om det här går som en röd tråd för en del av er i ert liv. Att kärleken kommer, men att den går lika fort. Och är du i en långvarig relation, så går kärleken upp och ner. För jag ser en studsmatta. Att den, ibland är det otroligt bra och sen kommer det en djup svacka. Jag vill inte ge dig dåligt samvete eller något sånt. Men jag känner att det beror på tidigare liv, och det är ingenting du kan kontrollera idag, mer än att du kanske behöver sätta dig ner, meditera eller på något vis fråga dig själv: vad är det jag är rädd för? Är jag rädd för att bli lämnad? Och vad är det värsta som kan hända om jag blir lämnad? Vad är det värsta som kan hända om jag tillåter kärleken i mitt liv? Det känns som att du behöver ställa dig en hel del frågor och svara ärligt på dem, så att du kan släppa den här blockeringen. För jag känner att det är en blockering. Och du behöver lita till att allt är som det ska. För att du är inne nu i en fas där det är dags att ta tag i den här blockeringen. Det här karmat som följer dig liv efter liv. För jag känner att det är mer än ett liv som, där du har blivit bedragen och bestulen på kärlek. Att du inte tillåter dig att bli älskad på det sätt som du känner att du vill. För att du är rädd att det inte ska hålla. Men du har support ifrån andevärlden. De står där och hjälper dig. Och när jag ser de här människorna här runt jordgloben, så känner jag att jag får bekräftelse just på det här med att det här är karmiskt ifrån tidigare inkarnationer. Här känner jag att det här är alla du i dina tidigare inkarnationer som står och hjälper dig själv i den här inkarnationen för att bryta det här mönstret. För det här känns ganska som en milstolpe, ganska avgörande att nu är det dags att bryta det här mönstret som du har lagt på dig. Eller som följer med dig, ska jag säga, ifrån tidigare liv. En del av er kanske är medveten och anar om att det kan vara så. En del av er har ingen aning om det. Men jag känner starkt att det är som en stoppkloss för dig. Och nu pratar jag om äkta kärlek. Till partner, till vänner, till barn, till dig själv framförallt också. Att älska dig själv precis som den du är. Och när du kan göra det, så börjar ditt helande. Du kan dra bort den här draperiet. Och det lyser grönt här vid hjärtchakrat. Ditt hjärtchakras öppnas så att du kan ta emot och ge kärlek. Inte platonisk kärlek, utan rent ifrån hjärtat. Nummer 6 står också för bland annat familj och gemenskap och harmoni. Så den här processen ger att titta på dig själv och fundera ut varför du inte anser dig vara värd att älskas på djupet. När du gör det, så kommer du att helas. Du
Du kommer komma in i en ny fas i ditt liv där kärleken kommer vara bestående och stark. Det är mycket lila och mycket blått här, så att det kan inte bli annat än bra. Men vi får se här. Nio i stav. Där står han och bugar sig. Det här kortet står för att man är uthållig och att man är beredd. Man står i beredskapsläge och väntar på att någonting ska hända. Men det står också för styrka och mycket energi och hårt arbete. Som jag sa, du behöver jobba lite med dig själv för att kunna få in äkta kärlek. Jag tror absolut att du har kärlek i ditt liv. Men jag känner att du längtar efter det där. Den där djupa kärleken. Den där äkta djupa kärleken. Och den kommer att komma, men du behöver ha tillit och du behöver titta lite mer på dig själv. För det känns som sagt att du är en stoppkloss. Och du har hjärtchakrans färg här också. Så det är väl vad som väntar på dig runt hörnet. Lite hårt arbete med dig själv. Med inre arbete. Reflektion. Ställa frågor som du själv svarar på. Så att du kan få in den här romantiska kärleken. Den här djupa, äkta kärleken in i ditt liv. För jag känner att det kommer att komma, men som sagt, det beror också mycket på dig själv. Här fick jag upp att du snubblar på målsnöret. Och varför fick jag det? Du har en del av er har nog varit i situationer där den här äkta kärleken verkligen har kommit in i ditt liv. Men när den börjar få bli lite allvarlig så har du gått in i beredskapsläge och avslutat det för att inte bli sårad. Det är bättre att du lämnar än att bli lämnad. Och som sagt, det kan vara både kärleksrelation, vänskapsrelation, relationer i alla former. Men jag känner också att det är nog mest i kärleksrelation. Och även om du som har varit i en långvarig relation, just att när jag ser den här studsmattan och du hoppar upp och ner hela tiden, att det kan vara mycket diskussioner, tjafs stundvis, och stundvis så är det en väldigt fin och bra relation. Men att det har med tidigare liv att göra, att du behöver reflektera över det här. Så att du kan få bort det. Släppa den här karmat som förföljer dig. För då kommer ditt helande att börja och ditt hjärtchakra där med, som står för kärlek till sig själv och andra, att öppnas upp. Och du behöver inte gömma dig längre bakom ridån, om man säger, utan du kan gå ut i världen och vara självsäker och stabil i dig själv, så att ge och ta emot kärlek blir en naturlig del av ditt liv och det blir inte någonting som blir jobbigt. Du behöver absolut inte vara rädd för kärleken, för du är väl värd den och den kommer att komma in i ditt liv och den finns där runt hörnet. Men lite hårt arbete och titta på dig själv, så du kan släppa de här tidigare inkarnationerna som stoppar upp dig från att ta emot äkta djup kärlek i det här livet. Jag hoppas att du förstod någonting av det jag sa och att det kan hjälpa dig. För det var vad jag hade till dig som valde hög grön och 2. Tack för att du tittade och vi hörs nästa gång. Hej då! Välkommen hög 3 och blå. Så ska vi se vad som väntar dig runt hörnet. Vad som är på gång i ditt liv. Angel of Love. Alltså det här kortet är så fantastiskt vackert. Kärleksfull kontakt står det för. Jag måste ta nästa på en gång. Din inre röst. Här får jag att du är en person. Du är en otroligt kärleksfull person. Och du litar på
din inre röst. Du litar på din magkänsla, din intuition. Du är full av kärlek. Men vad väntar dig runt hörnet? Den fjärde strålen av harmoni. Det här kortet står för att man övervinner konflikter som leder till just harmoni. Att man öppnar upp för insikter och löser upp hinder som man snubblar på. Man får ett annat perspektiv. Och man når sina mål. Så vad som väntar dig runt hörnet är att du kommer att... Den här personen som du är, kärleksfull och att du litar på din inre röst, det kommer öppnas upp och bli ännu starkare. Det här känner jag handlar om din andlighet. Dina känselspröd, för jag ser hur han, det här huvudet, han tittar åt alla håll och han bara tar emot energi och information. Jag känner att det kommer att öka. Och du har den liggande åttan, den här evighetsåttan. Så det här känns som att du är... Det är menat för dig att vara väldigt, väldigt starkt medial. Väldigt, väldigt starkt inkännande. I det här livet. För det har ett högre syfte. Och att det här, den här sidan av dig kommer att öka kraftigt. Inom en snar framtid. Lyssna. Och där känner jag att du behöver nog lyssna mer. Jag vet inte om du är instängd i någon situation eller i dig själv som gör att du har stängt av lite grann. Men att du behöver öppna upp och lyssna mer på vad andevärlden har att säga. Men jag känner också att lyssna till din omgivning, för andevärlden skickar på dig budskap genom andra människor. En del väldigt tydliga och en del jag får inlindat i bomull så att du nästan får gissa det till. Men här känns det som att just den biten av din medialitet är att se budskapen som inte kommer så tydliga. Att du ska träna upp dig, vara mer disciplinerad. Se och höra budskap som inte kommer glasklart, utan de här budskapen som kommer lite mer subtilt, som är lite mer gömda i ord, meningar i andra människor. Att du behöver öva upp den sidan hos dig själv, för du är alltså, du hör andevärlden, du ser andevärlden och du får budskap. Men det är dags att ta ett steg till. Att öva upp den här biten hos dig själv. Dina böner är hörda. Och jag tror att det här är någonting som du vill. Du har bett om att bli mer lyhörd, bli mer medial. Jag får ingen känsla av att du gör det för offentlighetens skull, utan det är helt enkelt för din egen skull. Jag vet inte om du ber väldigt mycket. Och ibland känner du att det är ingen som lyssnar på dig, men vet att de gör det. Och ibland blir dina böner hörda väldigt snabbt och du ser resultat snabbt. Well deserved reward. Du kommer bli väl belönad. Dina böner blir hörda. Och det här som du manifesterar, den här sidan hos dig själv, den kommer öka. Det är mycket rött här. Du är inne i en period nu som du avslutar någonting och går in i någonting nytt. Och det kommer hjälpa till i den här processen. Och du kommer att bli belönad, verkligen känner jag. Du kommer stå där segrandes och din medialitet, din spiritualitet, din andlighet kommer att öka. Jag känner väldigt starkt. Du kommer öka väldigt, väldigt starkt. Men jag tittar sådant på det här kortet, att lyssna. Det är nästan så jag ser att det är du som står här och håller vid den här ängen.
Så för någon av er så känner jag att det kan bli så att du rent med dina fysiska ögon kommer att se andevärlden och du kommer se dina änglar och du kommer se dina guider. Jag får också upp att några av er drömmer väldigt mycket. Och när ni vaknar så känner ni att Gud, det kändes som verklighet. Vet då att det var verklighet, att du var på andra sidan och fick träffa dina guider, dina änglar. För du får mycket budskap via den vägen också, via drömmar. Men du ser så jättenöjd ut här när du står och tittar där. Så att, ja, helt klart så känner jag att den här sidan, din andliga sida kommer öka markant. Och då får vi the lovers. Kärleksparet. Du kommer få en mycket, mycket starkare relation med andevärlden. Knytas mycket starkare band. Det känns som att de lyfter dig och bär dig framåt. Och här öppnar du verkligen upp dig och tar emot. Så din kontakt med andevärlden och din kontakt med dig själv och ditt inre och din medialitet kommer verkligen att öka dramatiskt inom en snar framtid. Jag vet inte, för en del av er kan det hända att det blir en situation som väcker upp det här. För andra smyger det på så att du successivt kommer vänja dig. Men för en del av er känner jag att det smäller bara till. Men just det här, lyssna på. Jag måste få läsa, för jag tittar sådant på det där kortet, så jag måste få se vad som står i boken om det där kortet. Ja, precis som jag sa, du tar emot meddelande genom känslor, drömmar och visioner och din inre röst. Och de frågar, lyssnar du verkligen på de här meddelandena och följer deras råd? Om du får en känsla av att du ska ringa någon, så ring. Känner du att du ska gå någonstans, så gå. Känner du att du ska läsa någonting, så läs. Det är jätteviktigt att du följer den guidning som de ger dig. Och det här kortet, när du har fått det här kortet, så ber änglarna dig att släppa alla tvivel och all oro som har med gudomlig guidning att göra. Vet att du verkligen kan kommunicera med himlen och njut av konversationen. Och då får jag upp att om du går hemma i din stillhet, i din ensamhet, prata högt med andevärlden. Prata med dem som om de var där fast du inte ser dem. För det kommer leda till att till slut så kommer du att se dem och känna dem på ett helt annat sätt än vad du gör. Och blott du kommer att helas, och blott det är också kommunikation, halschakrat och vår klärvoajans. Så det är vad som väntar på dig inom en snar framtid, att den här sidan hos dig kommer att öka dramatiskt och du kommer få en otroligt stark kontakt med andevärlden. Som gör också att inte bara att du står där segrande, men med gott självförtroende. Och jag känner att här kan ingen trampa på dig. För du har så mycket kunskap och du känner in när andra människor är oärliga och försöker föra dig bakom ljuset, så du går inte på vad som helst. Det här kommer ge dig en stor personlig styrka om du verkligen lyssnar på det som kommer till dig ifrån dina änglar och guider och andevärlden. Så blir du ostoppbar. Ingen kan köra över dig. Och det var vad jag hade till dig som valde hög blå och tre. Jag tackar dig för att du tittade och så hörs vi. Hej då!